Jo, ser du. Idag är det Lennart. Vi kör. Du får komma med ut, Lennart! Ja? Det är nog skoj. Det tror du, va? Tycker du att det ser roligt ut? Ja? En sån där vill jag köpa. Vi är inte något farligt MC-gäng om det är det du tror. Saken är den att du är med i postkodlotteriet. Ja. 10 000 och 20 000 kronor. Varsågod, gratulerar! Men du också, tack. Ja, varsågod hörru. Har jag vunnit? Ja, du har vunnit 20 000. Men du, 20 000, ja. Det räcker ju inte till en sån här hoj. Nej, nej. Eller hur? Nej. Det är så här att jag har lite mer till dig. Nej. Jo, vi ska ta och kolla om det inte räcker till en HD. Nej. Jo, vågar du? Kom igen då. Törst du? Ja, jag... Åh, fy fan, jag blev yr. 1 miljon! Nej. Nu har du råd med en HD. Ska jag vara ärlig så tror jag att jag får inte köpa en HD för min familj. Men jag ska ta hand om min familj. Mm. Får jag krama er? Och mina älskare. Jag kommer att sitta med min familj och hoppas att inte någon kommer ringa på dörren och säger att det var en, allt var ett skämt. Bofarspil. Bofarspil, jo. Jag är helt omtumlad.